Ja, här står vi på Grobois tillsammans med Stall Westholms Copymade som startar i Europaderbyts final ikväll. Skötaren Linda, hur har förberedelserna gått och transporten? Ja, han har gått fint hemma och transporten har gått bra. Han har varit lugn hela transporten och ätit och druckit som han ska. Nu verkar han ju väldigt på hugget här och vill iväg och springa. Ja, väldigt pigg. Ja, väldigt pigg. Han verkar ha tagit resan bra. Och nu sitter vi på ikväll och så är det bra att han vill springa. Mm, det känns bra. Och det ska bli det är riktigt spännande. Mm. 2 miljoner kronor, lite knappt eller drygt eller vad det är, men runt 2 miljoner kronor i första pris. Det är ju stort att vara med, man har inte riktigt förstått det, men Vad säger delägaren om det då? Det är en bonus bara att få med ett sånt här stort lopp. Det känns lite overkligt. Men ni har bästa kusken, eller Frankrikes bästa kusk i alla fall. Ni vad? Kungen av mig. Ja. Så, vad är rimligt att tro? Det är en bra chans. Alltså, alla håller på att chans. Men han är ju bra kusk. Så vi ser till att få runt den här. Ja. Det är spännande. Han verkar väldigt sugen på att springa i alla fall. Så. Ja, nu vill han ut och ska jogga lite här. Så han får röra om sig lite. Härligt. Stort lycka till ikväll hörni. Tack ska du ha. Tack.